33 11 ut seren. Seren två figurer där. Den ena figuren visar funktionen f av x och den andra dess primitiva funktion. Sort att f av x. Vilken är vilken? Ska vi titta? Om vi väljer a som f av x. Om vi väljer a då som är f av x. Så ser vi att här är det positiv lutning. Så det skulle vara, den här skulle vara någonstans uppe här. Så jag kan inte välja den. Det går inte. Och sen det skulle vara 0. Det skulle se ut så här. Om jag väljer den. Så det skulle se ut 0. Och det är fortfarande. Och sen blir det negativ. Och sen 0 igen. Okej. Negativ. Och sen 0 igen. Sen blir det positiv. Så det är inte det. Vi ska prova istället att titta på vår primitiv funktion är b. Så jag tar bort den här nu då. Ändrar det till b. Så om vi börjar här nu då. Ser ni att lutningen där är negativ. Så har vi negativ här. Och sen det blir 0. Sekund. 0 där. Sen blir det positiv. Sen blir det 0 igen. Där är 0. Nej. Det fortsätter att bli positiv. Och sen det blir 0. Sen blir det negativ. Så. Fortsätter negativ. Och sen blir det 0 igen. Lutningen alltså. Och sen blir det positiv. Så b är vår primitiv funktion. A är vår funktion f av x eller f prim av x. Därför vi kunde hitta lutningen. Den avspeglar den här. Den här är f prim av x. Eller bara f av x, litet f. Och det här är vår primitiv funktion.